Igor, vad gör Double Bond Pharmaceutical för någonting? Vi utvecklar läkemedel, framförallt läkemedel mot cancer, och vi använder vår speciella affärsmodell som hjälper oss att utöka marknad för befintliga läkemedel. Så vi tar läkemedel som är beprövade, som har begränsat nisch, och med vår utveckling så ökar vi marknaden för dessa läkemedel. Och kan du inte berätta om den marknaden för substanserna Temodex och SA033? Om man börjar med Temodex, det är ganska svårt att bedöma marknaden just nu, för att det här landskapet ständigt förändras. Landskap för kostnader, för pris för läkemedel, vilken marknad de tar. En av de senaste läkemedel kostar till exempel drygt $400 000. Så vi ska inte spela inom den här branschen. Vi ska försöka utveckla läkemedel som blir mer tillgängliga. Men vi siktar mycket konservativt att marknaden för Temodex, när den kommer på marknad, när den penetrerar marknad, då ska det uppgå upp till $500 miljarder. Det är mycket konservativt. Sen SA033, det är också någonting i den här skalan. Så kanske potentiellt blockbuster blir detta. Men som sagt, landskapet för läkemedelsutveckling förändras ständigt, och det är mycket svårt att bedöma just nu, alltså vilken marknadsstorlek vi ska få. Och ni hävdar att ni kan ta era produkter till marknaden på lite drygt 5 till 7 år om man jämför det med snittet på runt 15 år. Vad är det ni gör annorlunda? Först och främst, om vi tar Temodex, så vi har redan kliniskt bevis att läkemedlet fungerar. Så det här produkten är redan på marknad, så den används som förstavalsbehandling i Belarus. Så för oss, som jag nämnde, landskapet, regulatoriska landskapet förändras också, och det kan hända att vi hittar vägen till marknaden innan vi gör fas 2, fas 3 kliniska prövningar för det här produkten. Det finns olika alternativ. Vi jobbar med samtliga alternativ. Så för oss är det ganska viktigt att Temodex produkt når marknad så fort som möjligt, för att den har riktigt terapeutisk styrka. Och efter vi pratade med läkare som jobbar inom den här branschen, då ser vi jättestort behov just för det här produkten. För att det finns riktigt stort behov för nya hjärncancerläkemedel. Så som sagt, det finns möjlighet att vi kommer på marknad lite tidigare än vi slutför fas 2 eller fas 3 kliniska prövningar. Vi jobbar med olika alternativ, som sagt, och det är bara den som blir först öppet. I senaste kvartalsrapporten hade ni lite drygt 5 miljoner kvar i kassan. Hur ska ni finansiera utvecklingen? Ja, det finns olika sätt hur man finansierar utveckling. Som många investerare vet, vi är en av de effektivt bolag som gäller pengarmässigt. Alltså. Så vi har mycket låg burn rate. Det finns olika sätt hur vi finansierar. Vi har signerat memorandum of understanding med ett potentiellt partner. Sen vi kanske kan få hjälp från andra investerare vid behov. Så det här frågan är inte aktuellt just nu för oss. SA033 är utvecklat med hjälp av er Belugal-teknologi som transporterar själva substanserna till organet där de ska verka. Kan du inte berätta om potentialen i den här plattformen? Den är väldigt stor, det är ganska uppenbart. Och det är på grund av att den här förpackningen är väldigt enkel. Vi kallar det för biomimetisk förpackning. Biomimetisk betyder att kroppen känner igen den här typen av förpackning. Så det är ett ganska naturligt sätt att berätta för kroppen att det här ska packas upp i ett visst organ. Och just nu kan vi använda Belugal för två organ, lever och lunga. Det är någonting som vi har testat och har data på. Sen är det också möjligt att transportera till andra organ, men det har vi inte jobbat med själva. Men redan om man bara tar lunga och lever så är det otroligt stor potential. För att det finns ju väldigt många sjukdomar som drabbar lunga och som drabbar levern. Och inte minst levercancer, det är en sjukdom som är ganska stor i sig. Framförallt att man brukar behandla
en enstaka tumör i lever när det handlar om levercancer, eller upp till 3 tumörer. Men om det blir flera metastaser i lever så blir det problematiskt sen att behandla. Det finns i princip inga sätt att behandla tumörer. Så om den här biomimetiska förpackningen tar läkemedlet som är effektivt mot cancer, mot levercancer, tar det till hela levern. Det betyder att det blir mycket mer effektivt med att ta bort metastaserande tumörer. Och det som är fördelen med den här teknologin också, att den förpackningen, den förändrar inte läkemedlet. Så läkemedlet är redan registrerat, beprövat och känt, och vi gör inga förändringar med den förutom att teknologin skickar läkemedlet till rätt organ. Så potentialen är minst sagt enorm i den teknologin. Nyligen så täckte ni ett samarbete med ett statligt institut i Kiev. Vad kommer det här leda till? Det är framförallt patienter. Alltså det är otroligt mycket patienter i sådana stora sjukhus, och de har stora behov av behandlingar. Det behöver inte vara världens bästa behandlingar. Ibland saknar de behandlingar överhuvudtaget. Det är första. Tillgång till patienter. Andra är tillgång till kompetens. De har otroligt kompetens som inte är på något sätt erkänt i västvärlden. De finns fortfarande. De har kunskaper, de har erfarenheter, de har praktiserande läkare. De träffar precis samma patienter som vilka västerländska läkare som helst varje dag. Så den kompetensen som vi har tillgång till, den är väldigt svår att underskatta. Så vi kan använda de här klinikerna, inte bara i Kiev, men vi har också samarbete med andra i östvärlden. Vi kan använda de klinikerna både till förstudier till exempel, samla safety data på ThermoDex som vi redan gör, och till kliniska prövningar, och även mindre projekt, pilotprojekt. De är väldigt flexibla också, i och med att de inte är så populära i väst, så det finns ingen kö där som står och liksom konkurrerar med priser och konkurrerar för patienter. Så det är i princip fritt fram för oss, och det är en win-win situation. Både för oss som ett litet läkemedelsföretag med ganska små resurser, och för dem som är intresserade och förser deras patienter med bästa behandlingar. Sista frågan då. Varför tycker du att tittarna ska investera i just Double Bond Pharmaceutical? Vi har de bästa förutsättningarna för att lyckas, helt enkelt. Det är lite orättvist för andra, men det har vi. För att vi utvecklar inga nya substanser, så vi tar inte sådana risker. Vi tar ju de substanserna som redan funkar, som alla vet att de funkar och som är registrerade på marknaden. Så vi gör inte så mycket nytt, helt enkelt. Vi tar inte så stora risker. Och därför vi är väldigt det är de bästa förutsättningarna man kan ha. Sen att vi är undervärderade, det är ingen hemlighet, och man brukar investera i sådana företag. Så vill man överhuvudtaget, är man överhuvudtaget intresserad att investera i riskföretag, så det här är det minst riskabla av alla de riskbolag som finns på läkemedelsmarknaden, tycker jag. Men det vill jag tacka för din tid och önska lycka till framåt. Tack.